Mysig Lucia-kväll. Det passar väl utmärkt att framföra det första rimmet i rutan just ikväll då. Vi har ju rimstuga på tv6.se. Och Fredrik Andersson var bland de första som skickade in bidrag till tävlingen. Vi har ju inte plockat fram vinnaren än, så skicka in att du också. Så här låter Fredriks rim. Nu är det dags att ni plockar fram alla godisgrejer. För nu blir det snygga tjejer. För oavsett om man föredrar Kutcho eller Sheen, så är detta bättre än när Mackan Edlund hade ett skägg av bin. Jag vill inte vänta till sen, så här får ni 2,5 män. Snyggt, Fredrik. Programmet presenteras av MQ. God jul. På helga natt. Nu kör vi. God jul. En Samsung-dator med andra generationens Intel Core i. Hitta alla kanonbilla julklappar i våra butiker och på siba.se. Hallå! Hallå! Jag från vildmarken av äkta bär. Meet Ed, one of our members. Oh, come on. Ed likes to enjoy the best that life has to offer. Come on. For Ed, there's always the excitement of playing games. He might not be the strongest guy, nor the sexiest one. Come on, come on, come on. But Ed loves the thrill of winning, and he knows what come on is all about. Join Ed at comeon.se. Ja, julen är magisk och Elgiganten har klapparna alla vill ha. En dammsugare från Philips för endast 990 med HEPA allergifilter och 10 meter lång räckvidd. Och öppet köp till 24 januari. Elgiganten önskar en riktigt god jul. På Viaplay kan du se tusentals filmer online, var du än är. Vi intalar oss själva. You have no idea what you're in the middle of. Att det inte finns något att frukta. Something's coming. Something bad. This won't end well. For you. Or you. Men ibland har vi fel. He's here. I think it was just a cat. Grim, torsdag 20.00 på sexan. Ja, här sitter vi, trinda av lussekatter och pepparkakskriser. Tror att inte behöver röra oss i fläcken då. Allt serveras ju här precis framför oss. Nu, 2,5 män.